Jaha. Ja. Så vi åker hemåt idag då. Dag 3. Och regn. Ja. Ja. Och lera. Så vi ser, vi ska ta oss igenom bort dit nu. Det blir väldigt spännande. Mm-hmm.
Ja, du är med. Och jag säger, det är så jävla jobbigt att han är på fel håll den där. Ja. Fattar inte att det är så jävla. Det är det.